Okej, då ska jag hämta in honom. Viktor! Hello! Men upp! Upp! För helvete! Slut och frid, Viktor! Åh, där är så sexy han är! Okej, gjorde han en koll där inne så allt var okej. Och då stannar han så där. Okej, så ska han tänkt att gå? Jo, han ska göra en annan koll där inne. Okej. Han upptäckte mig inte när att jag hoppade. Kommer han ut igen? Nu kanske han tänker gå. Han ska göra en till koll där inne. Så han får ta och gå ganska snart. Nej. Nu då? Åh, vad sexig han är. Gå, Viktor. Snälla, försvinn. Ja, nu gick han. Men då finns det inte så mycket mer att göra här då. Jag tänkte offra en gammal spritflaska till henne, men... Nej, jag hände sönder med sprit! Jag har en till spritflaska här. Som jag kan offra till Viktor. Okej, den får ligga där. Men då får jag gå ut igen då. Fan, det är inte så mycket att göra åt det. Hejdå.